snitt. 1,5 HP. En... Oh my god, jag tror... What the... Tapes? Vad gjorde du? Nej! Oh! Tapes! Alltså, det är helt sjukt. Det är första gången som vi ska spela den här banan tillsammans. Ja, det är galet alltså. Alltså, jag skojar. Vi spelade definitivt inte en match innan och fick... Säg inte vad det blev för stats alltså. Vi behöver inte prata om. Nej, det gick väl så där kan man säga. Man säger så. Nu har vi låtit randoms joina våran lobby och vi ska spela nya Dust 2 tillsammans med L22. Alltså, jag är också bra på att rimma. Den där sena alltså. Timma. Rimmar ni på julklapparna på jul? Alltså, jag har en farmorsman. Alltså, fy fan vad han är rimma. Så att jag har liksom, ribban är satt så hög. Så att det är kört. Alltså jag brukar ju, jag får ju hjälpa members i familjen att rimma för att jag är så grym på det. Alltså. Du är grym på det alltså? Ja. Säg en present som du vill att jag ska rimma på. Dildo till mormor. Nu ska du få någonting skönt. Det hittar den inte i neongrönt. Utan det blev en liten rosa fin. Här kan du få en klitorin. Nej, vad fan, inte vet jag. Men alltså, du fattar grejen. Okej. Ja. Nya kod till en 12-årig brorson. Det var väldigt tråkigt förr i tiden. Alla spelar ni in? Man... kunde inte leva länge i med långa kliven. Då man förlorade andra världskriget så ska du få någonting att spela här i livet. Du, fan, alltså jag säger ju bara det. Vad fan är det för något? Har du någon, jag bara har någon sån här julmänniska som bara sitter inne och bara chillar och bara sitter och skriker? Alltså jag är ju, det är ju för att jag är så musikalisk. Alltså, det handlar ju bara om att tänka på vad som rimmar på vad. AK-47, det låter nästan som en gnu. Alltså, vadå? AK-47 och rimma på gnu, det är ju... Men vad fan? De här ska få smaka på Pelefjong alltså. De här motståndarna, säger jag. Jag spelar in, subscribe på Tape Spelar, bästa kanalen i Sverige. L22 så sämst. Alltså, jag skojar bara. Jag sa det till Fyrhetsen. Okay. Ja, precis. Exakt. Det var så det var. Men hallå, på tal om rim och sånt. Har du funderat på att dra in på distract-trenden då? Alltså. Och bara haka på Bevo-loggan i vänstra hörnet och bara... Jag har definitivt inte tänkt på det, om jag ska säga. du vill inte skämmas ihjäl eller? Stelt på alltså, family reunion, man bara... Jag vet inte riktigt. Alltså, jag tycker det är visst det är kul med musik och sånt där. Men ska jag göra mer låtar som jag faktiskt har lite tankar på att göra... Då ska jag bara göra riktigt bra skit. Alltså inte dissa någon. Då ska jag ju hylla någon istället. Alltså, hylltrack ska jag göra. Hylltrack. L22, hur ska det gå? Kommer han få 100k? Okej. Okay. Alltså fan, jag fattar inte. Spring, bara kör en lugn och försiktig, bara lång. Vänta på att de kastar nades och lite sånt. Och så ser vi. Ah, han har pikat med mitten. Han såg allihopa nu. Han såg allihopa. Jag ska muta det. Jag gillar, jag bara, ja men vi kör en snabb bild. Du bara, ta det lugnt. Han vet att vi är i mitten, så om vi alla springer och försöker skjuta han, sen springer vi korta, okej? Okay? Jag tror jag såg två stycken. Jag tror jag såg två i mitt, så var beredd. Ingen pika mig. Nice! Bra. Jag fick en kill, alltså. Ja, det är Gandalf. Ja, en bloody. En är långa. Close. Bra! Gandalf död. Sätter. Dog han långa eller? Nej. Tror du när han lever? Akta sig jätten också. En är långa. 45 poäng. Ja, ändå. Nice. Kom igen! Långa. Bra! L22! Hur ska det gå? 100k! Har du 100k förresten? Nej, 87-88.
L22. Nej, jag är så jävla dålig. Nice. Liten snopp och så. Vad hände alltså, med hill tracksen? Ja, men det var faktiskt ganska kul att göra diss track. Jag tror det är det. Alltså. Man bara vill bara såga och säkla hår. Och sen så börjar man bara, det här är bara på ett skojigt sätt. Tapes. Fy fan, kolla in hans face. Där har ni den bara. Och därför att du sa to the face förut. Liksom. Det var så, du bara fick det out of the room. Liksom. Det var så här klappat och klart. Stackarn, han är en liten ginger. Som tror han är cool. Han har tagit många stolpiller. För han har krons. Han har krons. Mannen, han har krons. Loll? Ja, jag kände. Jag trodde legit det var Freddy Fiber. Ja, jag skiter i den. Nice. Fint hörni. Hallå tapes, tapes. Ja. Det är nu det händer, man. Har du några rhymes, eller? Har du några? Jag vill höra. Din mamma är nice. Det är... Jag har aldrig kunnat det. Alltså, jag kan alltså, typ det, kunna det där, lite, nej. Jag kan inte... Jag... Alltså, det var så då... Han rappar så dåligt, alltså. Det är bara... Nej, jag bara skojar. De bara hakar på det. Ja, ja, verkligen. Bara, hej då! Gick jävligt ut för snabbt, liksom. Nej, men jag fattar, alltså, jag har alltid varit impad av folk som bara är grymma på rimma, alltså. Men ja. Du kan, alltså det är bara så här, det lättaste sättet att göra det på. Ja. Vänta. Det är bara att ta, oj, när du har papper och penna framför dig, alltså då blir det ganska enkelt. Ja, men bara som du sa innan, liksom, man bara hittar saker som rimmar. Ja, alltså, det man är typ, skriv så här, alltså, om du ska... Rimma på andra världskriget, vilket är ett helt sjukt grej att rimma på. Otippat liksom. Ja, men om du ska ha Call of Duty, skriv upp det. Tänk på så här, ja men ett är i slutet. Ska rimma alltså, på det. Då kan du ta livet, klivet, alltså bla bla bla, ett. Alltså, och så vill du ju ha lika många stavelser i varje. Alltså. Ja, men det gör det inte. Ja, eller dra ut på det också, går ju också. Nej, nice. Men alltså Tapes rimskola är... Åh, jävlar! Tapes ridskola? rimskola, hörde du? Du är så plus direkt att du fick gula monetization, alltså. Ridskolan 2, det kommer jag ihåg, var så här. En av dem... Åh, jävlar, min mus typ hänger sig. Ja, det är långa. Ja, jag tror det är en pit, eller något. Yes, jag tror det. Jag var rädd på honom, alltså. Jag ser ju ingenting med det här jävla crosshairt. Sorry. Kan du göra något åt det jävla T-crosshair? Alltså, sexigt. Ah! Sista short, eller? Ja, han är korta. Jag trodde du var där, alltså. Stickan, vad fan. Jäkla. Stickan, snickan, ät en picka. Nej, jag ska nu ska jag sluta. Riktigt skön jävla dialekt, alltså. Det hade... Men ja, du vet det, lärare goa lär. Han är på sajt, du. Såg du han? Han är från Göteborg. Aj då. Du bara fraggar. Jävla fint, nice. Alltså. Det är en viktig runda, alltså. Alltså, gött. Nej, nu ska de kicka Arap. Nej, han är proffset. Det är taskigt. Det är en taskig mört. Alltså det här nu händer det, som du säger. Men 9 das 2, alltså det är banan vi lirar på. Ja, precis. Det kan ju vara bra att säga. Sista. Hoppa, varför det här var för banan? Aldrig sett den förr. Jag har aldrig sett det här. Nej, vi måste ju clickbait-titeln lite med att skriva nya... Åh! Penit i mitten. Okej, då är det. Det där såg du inte. Tabes ridskola. Okej, men på tal om Tapes ridskola, langa ett bra rim på Dust 2. Klämmer in Nocco. Nocco Auto Sniper. Och... Sista och, långa... Hur fan och, rimmar, vad rimmar på Nocco? Klocko? Jag sa det hela. Bocco? Nock? Locko. Ja, jag drack 5 Nocco. Jag är helt Locko. Ja, det är så jävligt. Spela på nya D2. L22 undrar hur ska det gå. Jag har fett med cash. Så jag drack inga bärs. Utan, va? What the fuck var det där? 3 kill.
Nils. Va? Va? Excuse me? Alltså han har inte fusk, eller? Det såg så jävla... Var det där shady? Det såg as-shady ut bara för att det gick så jävla snabbt. Jag hängde inte med. Det där var jävligt turbo. Alltså. Jag är helt loco för jag drack massa nocco. Spela på D2, L22, undrar hur ska det gå? Jag har fett med cash, jag drack inga bärs. För jag har druckit massa nocco för jag är helt jävla loco. Så jag köper en Aito Sniper. Okej, pizza bara. Pizza sista. En window. Aito Sniper är en... Skjuter som en Viper. Okej. Ja, det är en feeling alltså. Jag trodde det skulle bli typ såhär två... Kedan. Intro, lite refräng och grejer. Jaha. Ja, fan. En i mitten. Jag faktiskt inte var han sköt ifrån. Mitten... Jag sköt han genom väggen. Har du koll på sista då? Han borde komma med mörka. Tror jag. Borde komma med mörka alltså. Shit, alltså varför droppar jag frames när jag späckar? Det är ju skitkonstigt. På riktigt? Ja, jag fick ett nytt graffekort igår alltså att stoppa in i datorn. Ärligt alltså? Ja, och nu har jag 40 frames när jag spelar in. I OBS. Nej. Jättekonstigt. På riktigt? Ja, men jag har 200-300 i spelet. Skull. Men har du någon sån här very fast inställning något konstigt eller? Jag vet inte. Jag låser mina frames till 200. Det brukar typ vara något sånt. Att om man har för höga frames när du spelar in så kan det bli problem. Så, så kan det vara. Kan jag få en pistol eller ett vapen? Ja, du parkade. Ja. Nej, men jag har köpt AVP. Det fick du inget. Nej. Här, tack så mycket du. Tackar. Jag hade ett kaos till. Alla bara slänger runt grejer. Oj! Det här kan vara rank-up game för mig alltså. Oj, oj, oj. Då ska vi förlora. Jinxa inte än, mannen. Men alltså, det här var ju en bra taktik. Att vänta på det, de joinar tills det är bra folk som joinar. Alltså. Istället för att ta och köra bara... Ja, men då, vi spelade en match innan som var med silver kille. Och så sa han att han var duktig. Och så är jag inte säker på att han var det alltså. Nej, det var, men vi båda, alltså vi alla bara spelar skit alltså, det var bara skit alltså. Det var första gången på Dust 2 också, så att det var liksom prima skit, japp. Ja, jag springer ut på B och sprayar ner hela laget alltså. Jag tycker ändå Dust 2 är ganska snygg nu. Så fort det går bra, du bara, men det här är fan en bra bana liksom. Ja, ingen rank där, så tror jag, kör du inte? Nej, jag gör inte det alltså, för mycket GTA nu så att du kör. Ah. Det är inte nog med YouTube man i CS alltså. Alltså, vars är du ifrån? Är du från... vad heter det? Ja. Borås. Borås? Ja, du är saxarnas hemstad. Yes. Nej, det är en på kille på B. Jag hade bomben också. Han har pistol. Ja, en sitter. Alltså, jag kanske inte ska göra Göteborgs dialekt. Den är inte typ superbra alltså. Men är det god eller? Alltså jag kan ju skånska. Alltså plötsligt spelar jag i Maria skånska. Ja, det är bästa någonsin alltså. Få höra. Fan vad du laggar alltså. Ja, men man är ju en skåning. Sitta här på Dust 2 då. Det går ju fan fint. Yeah. Det är lite jobbigt med förmatcher. 16 avslut här, men det är bara blicka framåt. Bollen runt, allt vända. Yeah, det är dejligt. Det är dejligt. Ja, jag måste lära mig sådana weird ord. Dejligt är väl danska, tänker jag. Ja, men det är lite samma sak. Så när man snackar om skånska och danska. Bra jobbat, stickan. Alltså, jag vill ha någon polare som heter typ så här, Sippe eller Stickan eller så här, Tjorre eller någonting. Men jag har inte det. Varför är ni så snåla? Ge mig ett vapen. Ge mig en AVP. Får jag en mini AVP också? Vänta, vart tog den vägen? Langen digel på marken för skala. Danga, danga, lägga, danga, digel. Jajamän. Igel. Alltså jag är så jävla rädd att gå ner här i tunnlarna. När ska jag lära dig Overwatch då? Jag håller på att lösa en ny data nu alltså. Och jag tänker efter den installerad så bara då fan kör vi. Det låter bra. Det låter du kör asbra, digel alltså, på korta. Nej, han är inte här. Ja, en short minus 95. Ah, vilken av iceberg alltså. Fan, CT är avslag. Han är gått till size, tror jag. CT är avslag.
Snyggt. 1,5 HP. En... Oh my god, jag tror... What the... Tapes? Vad gjorde du? Nej! Oh! Tapes! Släng bort det där vapen. Det är fuskade vapen. Släng det, släng det. Som min kompis Timbe säger. Tapes fuskar. Fan, jag tror att den är riddat två. Lucky noob. Lucky noob. Indeed. Jag vill fan vilken klang det är. Jag råkar köpa allt. Har du köpt ett Aito-sniper? Det är klipsval alltså. Alltså jag vill ju ha L22, kan inte jag få 100,000 views av dig på min kanal? Alltså jag känner det mannen. Och så bjussar du på en skön kebabbröd. Nej! Han är ju close! Short, minus 60. Jag trodde du höll där, Lila. Ja, det var du. Ja, det hörde jag. Är det bara jag kvar? Ja, det är bara du kvar. Vad hände med laget? Det var ju en dörr där i alla fall. Ja, men jag höll ju anfönster alltså. Jag är rädd! Alltså, va? Tapes har hänt! Alltså, va? Tapes! Det var fan inte jag som spelade där alltså. Lämnar du över datorn till tjejen, erkänn. Alltså jag förstod det. Alltså guden, nu gick han om mig i kills. Alltså vad är det här? Vilka runder vi har alltså. Det är fan, hur kan vi ligga 10-0? Och vi bara sitter och snackar och bara rimmar på Aito-sniper och pratar om något. Ja, alltså Aito-sniper, jag biter som en viper. Den är jag nöjd med. Jag tycker om det alltså. Ah! Hjälp mig! Nej, vad fan! Jag blir så arg när de dödar mig alltså. Fan. Aito-sniper, jag skjuter som en viper. Den är lite fet alltså. Jag känner att du kommer få göra ett helt distrack som bara kretsar kring den liksom. Ja, men jag tänker att det blir så här. Jag kommer bara göra ett distrack som är... Ja, jag kan skjuta genom bilen. Som är... handlar om Dust 2, Nocco och... vad var det med? L22. Ge mig ett vapen. Alltså jag kör SMG och bara rushar bettan. Jag känner feeling för det. Ja. Heavy bra. Alltså de är så jäkla ledsna över de andra laget. Jag förstår inte. Det är ju CS. Det är inte så att man, alltså så här. Du får väl spela en till match bara. Ja, men det är inte så att livet är över för att det. Men precis, det är verkligen jäkla lätt. Ja, mid. Min är 65. Nice, limpan. Se om den här smoken fortfarande funkar. Det gjorde den inte. Ja, det är jobbigt att läsa ner smoke som lagt in. Ja, jag tror han var låg alltså. Han är på site. Han är close. Han är död. En till! Nej, de är fan två lever. En är låg som pushar CTR. Elevator. Åh, fy fan, vilken panik, limpan. Han är låg här, en av som är close. Sista låg! Du har det. Chilla! Alltså, vad tror du hans puls är nu? Han har typ 1 HP, dude! Kom igen, du har det. Nej! Alltså, Sades Pepe. Nej, det är fan jobbigt, mannen. Okej, jag skadade han 53, så han hade inte 1 HP. Jag ville bara göra dig confident, okej? Okay? Köp pistol, Kevlar och så rushar vi ut långa igen. De har ju ingenting. Köp en smoke för att smoka crossen. Nu kommer de ju få luft under vingarna. Det här är inte bra alltså. Spring bara ut. Så. Jag flashar, du kan springa. Jag har ingen aning om den där. Flashen liksom landar ens. Men det spelar inte så stor roll. Alltså det är... Ah, jävlar. Snyggt. Okej, hoppa över. En site. Är han död? Är han död site eller? Nej, jag tror inte det. Snyggt. CT, elevator. Var beredd där. Planta. Han gör... det där skriket. Han gjorde... Nej, vad är det här? Vad fan, jag fick en scout. Bajs. Alltså... Kan du lägga in det där skriket på ett soundboard eller något att du har det i alla fall? Alltså, det är typ världens bästa.
Kör långa igen, jag flashar dig. Jag tror de blir vita alltså. Alltså funkar det första gången så funkar andra liksom. Ja. Nu kommer flashar. Fan. Jag är helt vit alltså. Hur fan smokar jag då? Nu? Nej, det vart inte heller bra. Han är på site, han är på site. Tror jag. Flasha, CT, pusha. Aj. Korta. En korta. En mitt. Nej då. Han är låg om han är kvar korta. Då har han ju på. Sorry. Bakom site, han är... Site. På sajten, på boxen. Han defusar typ. Minus 44, han deffar. Nej! Det quickly goes alltså. Lol. Ta, skjut han! Nej! Alltså... Var kom han ifrån? Men alltså jag vet inte, han måste... Jag tror han satt på site där bak i Gandalf. Alltså, typ. Precis. Gandalf och chillade i smoke eller någonting. Eller alltså, bara jobbade sig typ vila något. Han måste ha suttit där och vilat alltså. Åt sitt, drack fika och pillade en avlugg. God fika. Alltså på riktigt, det här kommer att säga, men du alltså, ja, jag hoppas ni säger pilla navelludd och lukta på fingret efter. Har du gjort det någon gång tips? Alltså jag typ har aldrig navelludd. Jag har aldrig heller navel alltså. Jag har en sån här jävla navel, alltså petar man alltså, jag kan erkänna att jag så här, alltså fjärtar jag så man bara, det är klart man sniffar, pillar man sig, måste man pilla sig i näsan, ibland när man har flygit, då har man ju så jävla torr i näsan. Då finns det ju typ inget bättre än att bara titta på en sån här brygga, kallar jag dem, när det är riktigt jävla stor snorkråka alltså. Nej, fy fan, det är ord och grejer för alltså. Men brygga, ja men har du aldrig hört det alltså? Aldrig hört brygga alltså. Det trodde jag var commonly known. Jag vill springa tillbaka, jag är så låg. BS fight back. Längst bak på BS hittar han killar. Dö! Det var Olof Meister alltså. Där limpan. Limpa på sätet. Okej, jag kommer. Teamwork, jag snickar bara. Teamwork makes the dream work. Mm. Har någonsin funderat på så här radiopratare? Ja, jag gick radioproduktion. Just det, men det är fan hört någonstans. Hej och välkomna till Tibs Radio. Idag ska vi titta på vad de här nya hitlåtarna. Och till de här biltutarna där så. Och sen ska vi ta reda på vad Gud vill. Vad vill han egentligen? Men mannen, fan, starta en podd alltså. Jag har ju tänkt på det, men alltså jag har tänkt att sluta om tänka podd... på det, gör det. Jag vill ju göra en jäkligt bra podd då. Ja, det är bara att börja så blir det bra med tiderna. Jag har faktiskt en tanke på som man skulle kunna bolla med lite tittare. Det är ju faktiskt att göra värvet fast för folk som gör YouTube. Alltså, fan, vad är värvet för någonting? Det är såhär vuxenradio när de intervjuar kändisar typ. Och så bara, vad var du för sorts... När du var lång. Vad var du för sorts... person när du var ung. Ja, men bara snabbt. När man intervjuar någon youtuber så är det bara, vilken sorts människa är du som ung? Blir det istället? Det skulle kunna vara någonting. Det är ju fan ingen dum idé alltså, på riktigt. Nej. Vill du vara gäst i det då? Alltså jag sitter fan lätt haka. Du måste skriva upp några gäster alltså. Får du kickstarta sen bara fan kör. Ja, alltså jag tänker att det kan vara en videopod. Man kan discorda så man har videochatt. Och så har man sin egen cam och sen så lägger man upp det på YouTube så kan det komma i ljudform på iTunes också. Ja men precis. Så om någon snor den här idén nu, då jävlar. Alltså jag har fan det här. Jag har fan det här på band. Så att det är min idé. Det är inte världens mest unika idé dock. Copyrighta den alltså. Men på riktigt, jag gillar det. Alltså det är fan har allt. Men jag är också så jävla likable, tänker jag alltså. Så då blir det ja, liksom att det man kan jävla... titta... Alltså, jag vill lätt stå och bara diska och bara lyssna på din jävla röst alltså. Mm. Det är fan... man behöver inte låta som man gör till sig, man ska ju låta som vanligt alltså. Ja, men bara korka upp en flaska te och bara köra. Men en grej jag har märkt, det är att när jag försöker vara inställsam, till exempel när jag är ute och reser, typ om man vill ha... ska köpa när man är på flyget, tänkte jag senast bara. Ja, jag kan ta en kaffe. Nej, svart går bra.
Alltså då låter man ju väldigt, då får man ju så här en silkeslen röst. Sen, det är fan sånt. Sen när man var singel där för 1000 år sedan, när man snackade med någon på krogen, då lät det ju mera, ja, men det är klart, alltså man mera la djupet i rösten på något sätt. Jag fan märkte också, alltså när jag snackar med någon över 50, alltså då är det kört, och jag säger, åh, vad trevligt, vad gör du på, alltså jag blir så, och gärna, de är inte min. Det är... Oj, är det många eller? Ja, 2 stycken, en död, eller båda kanske, fan. Åh, vilken jävla livsräddare. Alltså han kom från, han Spindelmannen är med i den här matchen också, alltså. Vart fan kom han? Spider-Man, Spider-Man, do you don't want to be Spider-Man? Vad var det där du tänkte? Alltså vad fan, vad hände? Skumt. Det var någon annan motståndare som sköt. Alltså jag fick bara sånt sug efter. Aj, han är lång. Alltså jag fick sånt sug att skjuta ett HS bara. Det var såhär, det var länge sedan, man bara, men fan. Ja. Torskar vi runda på grund av det, men nej, nej, sorry. Jag ska inte göra om det, det var, jag vart bara så sugen alltså. Spider-Man, Spider-Man. Alltså kan man få ett dropp även fast man är en teamkiller? Jag kan ta den där famasen. Det ligger en famas under dig, stickan. Thank you. Fan vad bara flyger vapen här, så man bara tittar på vad njuta av livet. Malo, vad händer för dig med Dreamhack? Har du några planer eller? Inte klart någonting ännu alltså. Okej, han är inte samma här. Ännu underground. Ja, då är för det för ord, men... Nej, jag har inte klart det, men jag tror att jag ska dit. Jag har ju varit där, alltså jag har typ varit på 12 Dreamhacks eller någonting. Det är så alltså? Du är sån jävla Dreamhack-veteran. Ja, men det är så här, typ, man åker dit med någon sponsor, man gör bort sig på scenen, man, vad gör man mer, typ, man... luktar jävligt äckligt efter 2 dagar. Man luktar äckligt efter 2 dagar, man bor ju på hotell när man är vuxen, som jag. Ja, fy fan, men det är samma. Och så här, så att, men det är ganska kul, alltså. Det är roligt så här, alltså, nu är min mage lite så här halvbra. Men det är alltid, det är så gött att dricka bärs efter en dag på CSGO, alltså. Jo då, jag rankar, så ja! Hej, grattis stickan, du är så fortfarande sämst. Jag blev fan kul, nå. Ja, shit, just det, jag fick ju minus en kille, så jag hade 22, och så då var jag bäst. Det är det viktigaste. Det är exakt så, alltså. Det var upp, minus alltså. Kille sen. Jag fick ju min rank efter länge, alltså, så att det... Nice. Ja, det var en grym game med L22. Kolla in hans kanal i beskrivningen. Och om ni vill ha rimstuga med tapes eller någonting annat vi har snackat om här idag, så dra en kommentar.